Men nästa dag, då såg jag min sann hennes husbond komma från skogen där bakom nära, jajamensan. Och ett stort rislass där till. Ska bota. Vem försörjer vem här? Det är vi som ser till så att ni har hus och torp. Ja. Och det är vi som ger att äta. Ja. Och dessutom ska vi tacka och bocka där till. Ja, ja, men. Och era mannar som Holm här smyger iväg till lönnkrogen vid dammen. De dricker sig så fulla så de knappt kan gå upprätta. Ja, vi ska ha lite roligt. Och ändå så klarar de av att antasta byns fruntimmer. Vare sig vi ligger i barnsäng eller i fållbänken för döden. Eller för den delen förleder byns unga piger och flickor så att de lockas i oanständigheter. Nej, kvartersmästaren klarar inte av att hålla reda på sina mannar. Och inte verkar han klara sin egen häst heller. Nej. Och det ligger faktiskt i militärens eget intresse att inte locka våra pojkar in i sina led. Jag har hört talas om värvare som har blivit ihjälslagna. Det var värmlänningarna som gjorde det. För fan i våldbom jävel! Sån där uppstudsighet, det ska vi nog inte hålla på med! Nej! Ska tala med prästen, det ska jag minsann göra. Så att han talar om för er hur det ska vara i kyrka om söndagen. Den där svartbrocken, han har totalt misslyckats med att hålla sin församling i herrans tukt och förmaning. Och sen tänker jag skicka landshövdingen på er, så det är så. Ja, vad prästen står i det. Här, det vet varken Gud eller djävulen. Slå, värvade tjuvar och skärmar! Slå, slå, värvade tjuvar och skärmar! Slå, slå, värvade tjuvar och skärmar! Vi hade haft dem i södra Folka vi. Så långt hade den där rustningen Holmunnen i sin mannastulling mot Örebro. Slå, slå, värvade tjuvar och skärmar! Vi bör kunna illa ute. Jag värvar dig för en daler. Det kan de inte göra ogjort. Det är dödsstraff på den gärningen. Va? Va? Vi har fått nog av Kalle Dussins krav och nycker. Han får klara sitt förbaskade krig själv. Vi bidrar inte en man till här ifrån Alavi. Hör du det? Officers, usling! Hör du, bonjäveln! Vet inte du att det kan mista huvudet om du gör värvningen till kronans armé ogjord? Satans slöder! Du mister huvudet redan nu!